Hej, hej! Sitter jag här återigen, ännu en dag, ännu en videoblogg. Och fick en fråga från en av er som undrar hur jag vårdar mitt hår. Och det är rätt lätt faktiskt. Det är bara schampo och balsam. Jag brukar ta det som står där i badrummet. Idag var det barningen och då tog jag typ Akos balsam. Men något jag kan rekommendera det är Kerastase gröna serie för skadat och torrt hår. Det brukar jag använda deras inpackningar för att annars så slits ens toppar av totalt, bara trillar ner på marken. Och det är ju inte så eftersträvbart, eller hur? Nej. Så det är väl Kerastase jag kan tipsa om. Och sen så tyvärr så misshandlar jag mitt hår på alla sätt och vis. Jag fönar det. Jag lockar det. Men i och för sig så använder jag såna här skyddssprayer. Men ändå, det är hur dåligt som helst. Men Kerastase gröna serie. Det är